Ett möte som jag aldrig kommer att glömma, det är när jag och Denise Grünstein fick ett uppdrag att åka ner till Rom och intervjua och fotografera den legendariska Anita Ekberg som idag tyvärr är död. Och bakom mig här så kan vi se ett av resultaten på de bilderna som gjordes där. Det är faktiskt min hand man ser där i bakgrunden som rättar till Anitas dok. Jag är ingen som fångar saker och ting i flykten. Jag är dålig på det. Då när jag började med den där typen av bilder, då var det liksom fortfarande den dokumentära traditionen härskande i Sverige. Och man kallade min fotografi då för subjektiv fotografi. Det var något väldigt nytt på 80-talet i Sverige. Och Anita förde Denise och mig samman för livet. Och jag har länge tänkt att jag vill ha med henne i den här Change-kanalen. Och jag är på väg ut till henne nu. Och Denise, för den som inte känner henne, är en fotograf och konstnär. Och länge jobbade hon i en kommersiell värld. Men för ungefär 15 år sedan så började hon glida mer över till konstnärliga projekt. Denise är ständigt föränderlig. Och är också den person runt omkring mig som har varit den som har uppmuntrat mig mest till att inte fastna, gör om, tänk nytt, du kan bättre och sådär. Och det roliga med Denise är att hon är verkligen så själv också. Samtidigt så har hon ju fullständig panik på att ändra på någonting som hon är på det privata planet. Och jag tänkte att hon skulle vara en kombination av tutorial och skräckexempel faktiskt på en person som har de här motsättningarna. Så vi får se vad hon säger om hon vill vara med. Hallå? Hej, det är jag. Nej, men jag är på väg till dig nu. Ja, men nej, men jag tänkte bara att jag skulle komma dit och prata med dig om du ska vara med i Change-kanalen. Du är ju bästa exemplet på någon som förändrar sig hela tiden. Jag vet att du inte tycker om att bli filmad, men du kan prata bara. Vi kan filma kaffekokaren. Bara. Du får säga nej både före och efter och under tiden, okej? Okay? Jag vill öppna hus. Det börjar. Välkommen! Tack! Nu är vi en halvtimme in i någon slags övertalningssamtal. Och jag kan inte påstå att det går bra. Hon har sin lika avoga assistent med sig, så att det är två mot en. Och det är ingen, ut och rök, ut. Det är ingen som vill. Nej, jag röker inte. Nej, det är fan. Det är ingen som vill prata om förändringsbenägenhet med mig. Vi går nu, hej då. Jag får vara själv här i köket. Ring mamma. Ring mamma. Ska jag ringa mamma? Magnus, det här går inte där. Det här är nu out of the question. Kan du stänga av det här med ditt lilla octopus-stativ här? Ja, det där gick ju inte så himla bra. Men jag tänker ta henne på allvar och ringa mamma. Mamma heter Dina. Och Dina kanske kan berätta lite grann. Oj, nu ringer hon. Nej, men shit, jag har hennes telefon.